Ommöblering på scenen. Jag vet att vi har jättemånga besökare på vår Facebook-sida och just denna låten ligger där nu och har legat här som en liten teaser. Och där lägger vi ut precis allting vi gör. Vi väntar inte att slänga ut det bästa vi har utan vi lägger som det kommer och märker då utvecklingen hos våra elever. Nästa lilla stycke kommer Gabriel att prata om och är mycket spännande och ganska nytt hos oss. Nej, det blir jag som fick ta det. Jo, det är en Suzuki-gruppen som är väldigt nytt hos oss. Vi börjar jättetidigt. Vi börjar, Gabriel, i vilken ålder? Man börjar som fyraåring som yngsta människa och då går det till så att man själv som förälder börjar att läsa de första grunderna. Och här kommer de, vet du. Framtiden, hej, tjena. Thank you.
Jag känner att det är dags att säga lite. Jag vet inte, kul att titta när det händer på scenen. Vi kan berätta att idag klockan 13 så visade vi lite repetition för högstadieskolan Bikupan. Och anledningen till att det flyter så fint som det gör nu är att vi har haft en repetition på förmiddagen. Och det här med vädret, hörrni, jag vet inte. Min nu avlidne far sa att ni har alltid sån himla tur med vädret. Och det stämmer, hörrni. Det har inte fallit en droppe på oss idag. Och i ett sånt här läge ville man kunna en rolig historia med lite finess. Jag kan tyvärr ingen. Alldeles strax så är det dags för... Nej, vad mysigt. Fortsätt så. Det är ju helt underbart. Hade jag vetat att detta hade jag börjat spela cello när jag var yngre och inte började med trummen när jag var sex. Vad trevligt, hörni. Jo, precis som Gabriel sa så har vi alltså gjort så att alla våra små kulturkvällar viker vi alla pengarna till världens barn. Och nu är denna konserten. Så kan man titta lite framåt. Så har vi faktiskt bestämt oss för att göra Made in Kulturskolan nästa år. Bara sånt som är skrivet på skolan. Och ni kommer märka att det är mycket som är skrivet här. Fannis bland annat. Och snart Kalle och Ellis som ligger på Kronobergstoppen nu. Rösta på, hörni. Dit ska de upp. Ja, det, nu har det inte roligt länge, kan jag berätta. Det var bara i början. Här kommer Suzuki-grupperna. Och det är ingen motorcykel. Det är en pedagogik att lära sig spela instrument.
Thank you.